Det vi ska prata om idag, det är distribuerade databaser. Och med distribuerade databaser så menar vi databaser där datat är utspritt på flera datorer som då är uppkopplade via datornätet. Och orsaken till att vi tar distribuerade databaser nu då, det är bland annat att för att man ska kunna förstå de här nya NoSQL-databaserna som finns, som vi ska prata lite kort om i alla fall senare, så behöver man veta vad en distribuerad databas är. Om jag börjar med att rita en bild. Så i mitten där så ritar jag datornät som ett moln så här. Datornät. Och sen har vi datorer som vi kopplar till nätet. Och nu är det ju kanske inte datorn i sig, utan det är databashanteraren. Eller en del av en databashanterare som körs på den datorn. Så att vi har datan här som den pratar med. Och så kan man ha användare också här som pratar med databasen för att göra sökningen. Och om det nu ska vara en riktig distribuerad databas, ja, då räcker det ju inte att ha datat på ett ställe. Utan vi måste ha fler datorer med fler datalager eller databas eller databasdelar. Och via datornätet då så kan de här kommunicera med varandra. Och vi kan ha noder här som inte har några egna data, bara användare. Och idén nu med det här, det är alltså att datat är utspritt. Och sen som vanligt med databaser så vill man att datat ska höra ihop på något vis. Jag ska rita en rum till här nu så att jag tror att det, inte tror att det bara är två stycken. Här har vi lite mer data. Datat ska höra ihop på något vis. För har man helt orelaterade data, säg att vi pratar om hela internet och World Wide Web, så skulle man kunna rita den på något liknande sätt. Men då är det ju inte data som hör ihop som man ska göra en databas, utan det är helt separata saker. Några saker som en distribuerad databas inte är. Det är om man har ett vanligt klient-server-system. Ni vet att om ni jobbar mot Mimer-databasen på våran server, och då jobbar ni via ett datornät. Men det är inte en distribuerad databas, utan där ligger ju allt data på samma ställe på samma server. Och det är det som man brukar kalla en centraliserad databas, eller vanlig databas. Klient-server, för den är centraliserad. Sen brukar man ibland tala om något som heter multidatabas. Och en multidatabas, det är då man har flera självständiga databas. Och det är inte heller en distribuerad databas, för att när vi pratar distribuerad databas så ska det vara på något vis uppkopplat mer på ett sömlöst integrerat sätt. En multidatabas, jag vet inte om ni kommer ihåg från grundkursen när man hade Microsoft Access, att man kunde göra en länk till en tabell i en annan databas. Man kunde göra en länk till en tabell på Mimer-servern. Och sen kunde man använda den göra sökningar i den tabellen också. Och då är det en multidatabas. Då har vi två helt olika självständiga databaser som man kan göra sökningar i bägge två. Man brukar ibland säga så här att för att det ska vara en riktig distribuerad databas så ska man ha någonting som kallas placeringstransparens. Det vill säga, när man ställer en fråga mot databasen ska man inte behöva bry sig om var någonstans datat egentligen finns.
det ska systemet sköta om på något automatiskt sätt. Och vet, ordet transparens, det betyder ju egentligen genomskinlighet. Ja, här är min databashanterare och datat är där borta någonstans. Så jag ska se datat genom systemet. Jag ska inte behöva bry mig om hur systemet är gjort, utan det ska vara transparent. Och det är ju märkligt nog ungefär samma betydelse som ordet svart låda, eller uttrycket svart låda. Jag behöver inte bry mig om vad som finns inne i den svarta lådan, jag bara använder. Ja, sen ska jag nämna parallell databas också. Här så tänker vi oss att datat är, det är inte här några datorer som står i samma datorhall. Utan den här kanske står i Stockholm och den där står i Tokyo. Vi har distribuerat ut datat över ett ganska stort område. Men man kan vilja ha hopkopplade datorer med databas, en databas som är utspridd på dem, fast de står bara bredvid varandra. Och då talar man om parallella databaser. Ja, några ord. Det här, det kallar vi en nod. Att vi har 1, 2, 3, 4 noder här. Det är alltså en dator, eller det skulle ju kunna vara flera datorer som står bredvid varandra som utgör en nod. Sen brukar man tala om lokalt och globalt. Och lokalt, ja, det är någonting som finns på en nod. Medan globalt är alltihopa tillsammans. Till exempel, om jag har en halv tabell ligger på den här datorn här, den här noden. Och sen har jag andra halvan av tabellen där. Då är det lokala datat, ja, det är den halva tabellen. Men sen, när jag gör sökningar i databasen och ställer frågor mot databasen, då kanske jag vill se den här datan som en kombinerad tabell. Och då kan man säga att den globala tabellen, ja, det är bägge de här två tabellerna tillsammans. Vi kommer att se mer om det. Men tänk på det att man skiljer på globala och lokala saker. Sen pratar man ibland om homogena och heterogena system. Och heterogen, då är det förstås så att homogent, då är det samma programvara och samma typ av datorer som man har på de olika ställena. Medan heterogent är det olika typer. Så att en distribuerad databas kan köras på precis likadana datorer. Eller så kan det vara helt olika. Ja, varför gör man det? Varför skulle jag vilja lägga en del av mina data i Tokyo? Varför ska jag hålla på och krångla och köpa flera datorer istället för en? Någon som har något förslag? Alltså centraliserade databaser som man har att köpa en server, det funkar ju uppenbarligen. Varför distribuera dem? En sak är ju att om man är Facebook och man har en miljard användare och ett par hundra miljoner av dem sitter och Facebookar samtidigt, då spelar det ingen roll hur stor servermaskin man köper, för det räcker ändå inte. Man måste ha många. Och om man är Google eller Amazon likadant, då behöver man den här distributionen för att få mer kapacitet, mer prestanda. För att, ja, dels så har jag ju många maskiner som jobbar samtidigt här i nätet.
får de mer datorkraft. Och köper jag 100 stora datorer istället för en stor dator, hur stor den är så kommer det gå snabbare. Och sen är det också så att om jag igen går i Facebook och så har jag 100 miljoner användare i Kina eller Japan. Och om min datorhall är i USA så är det väldigt mycket data som ska skickas via någon kabel i Stilla havet. Och det blir väldigt jobbigt. Så att då kan man placera data närmare där det faktiskt används. Sen finns det ju en nackdel också. Det är inte alls säkert att det går fortare bara för att jag har en distribuerad databas. Det kan ju faktiskt gå långsammare. Om jag har mina data här på min server här så går det inte fortare bara för att jag flyttar data till Tokyo. Så att det kan vara både plus och minus där man ska få bättre prestanda. Någon annan fördel med en distribuerad data? Tillförlitlighet. Tillgänglighet, att systemet faktiskt går att använda. Om den här kabeln under Stilla havet går av, eller det blir något annat krav, så att jag inte kommer åt den där databasen som står i USA. Ja, då kan jag använda en lokal kopia av samma dag. Så att på det viset kan man få bättre tillgänglighet. Sen kan det bli sämre också. Nej. Sen kan det bli sämre också. Man kan få sämre tillgänglighet. Om det är så att jag för att ställa en fråga mot databasen behöver ha tillgång både till den här halva tabellen och den där andra halva tabellen i Tokyo. Ja, då krävs det ju att min dator är igång, att Tokyo-datorn är igång. Och dessutom att datornätet är. Så gör man fel så kan det bli sämre istället för bättre. En annan grej som kan vara en fördel, det är det här med skalbarhet. Att jag får många fler användare, jag behöver mer datorkraft. Ja, antingen då så, om jag har en centraliserad databas så får jag köpa en ny större server. Och om jag då redan har en väldigt stor och ny server så kanske det inte finns dyrare och större server att köpa. Men har jag ett distribuerat system eller ett parallellt system, ja, då kanske jag ställer dit en liten dator till bara för att få lite mer kapacitet. Sen kan det finnas andra fördelar också, till exempel att om man vill behålla lokal kontroll över datat, att jag här i Sverige vill ha kontroll över mina data och de där i Tokyo vill ha kontroll över sina data. Ja, då är det praktiskt om vi har dem hemma hos oss, så att säga. Nackdelar med distribuerade data. Ja, en sak är ju säkerhet. Om vi har en bank, då är det förstås lite jobbigt att data ska skickas över datornätet. Folk kan avlyssna, kanske till och med byta ut data på vägen, vilket inte är så bra. Och de här i Tokyo, litar vi verkligen på att de sköter om våra data lika bra som vi? En annan sak är att få tag i folk som kan det här. Ska jag köra en Microsoft SQL Server-installation så är det ganska lätt att få tag på folk som kan det. Men ett distribuerat system, det är mindre vanligt och en lite nyare teknik, så det kan vara svårare att hitta folk som kan hjälpa till med. Och sen är det också svårare att skapa schema när man ska konstruera databasen. Ja, ska vi göra ett schema för en centraliserad vanlig databas, då ritar vi ett diagram och så gör vi några tabeller och så lite index och sen är vi klara. Här ska vi dessutom fundera på, var ska vi placera data? Hur ska vi dela upp data? Ska vi ha flera kopior? Så det blir mer att hålla reda på. Och sen när man ska bygga databashanteraren, programvaran som man använder, så blir det också krångligare. Till exempel för att
hantera kommunikationen. För distribuerade transaktioner, ni kommer ihåg det här med ACID-transaktioner, atomicitet och isolering av det här. Hur gör man det när det är data utspritt på många olika ställen? Och frågeoptimering blir också krångligt. Blir det snabbare att hämta datat från Tokyo än att ta min kopia som jag har hemma? Nej, förmodligen inte. Men blir det snabbare att hämta data från Tokyo än från Bangalore? Ja. Så. Då har vi sett lite vad en distribuerad databas är för någonting och varför. Och grundorsaken till att man vill ha distribuerade databaser, det är ju för det mesta att man vill ha mer prestanda helt enkelt. Då ska vi titta lite på hur man designar distribuerade databaser. Alltså hur man gör schemat för databaser. Jag ska göra att konstruera en så då menar jag alltså att göra schemat för de data man ska ha i databasen. Inte att sitta och programmera databashanteringssystemet. Och till att börja med så har man ju samma sak som när man ska göra en centraliserad databas. Analysera problemet, vilka data ska jag lagra, rita e-diagram eller någonting, översätt i tabell. Och jag ska ju nämna det, nu kommer jag att prata om tabeller hela tiden. Har man någon annan datamodell, objektorienterad eller så, så funkar det här också. Jag bara använder tabeller som, ja, vi är mer vana vid tabeller så att jag pratar hela tiden tabeller. Men jag tror vi kan översätta det om man tänker sig en samling objekt istället. I alla fall, vi har gjort vår centraliserade databasschema så att säga. Och då ska vi distribuera det. Och då är det tre saker vi ska göra. För det första, fragmentering. Och fragment är ju småbitar. Att ha sönder sina data är småbitar. Det vill säga, hur delar man upp data? Så att vi sedan kan placera ut dem på olika ställen. Och i en del andra sammanhang så använder man termen sharding. För en shard, det är en skärva, krukskärva till exempel. Och det är också en sorts små bitar som man delar upp sina data. Sen, när vi har delat upp data i delar, då är det frågan om var ska vi placera dem? Så vi har placering som nästa steg. Halva tabellen i Örebro, andra halvan i Tokyo kanske. Och sen nämnde jag i alla fall det här att man kan ha flera kopior av samma data. Då talar jag om replikering. Och börjar vi titta på fragmentering. Och så har vi en tabell, tänker jag. Nu kan man ju göra den här uppdelningen för alla tabeller, men vi börjar med en tabell. Och hur kan man dela upp en tabell? Ja, man kan dela upp den så här, eller man kan dela upp den så här. Och drar man ett horisontellt streck, det vill säga en del av raderna kommer till ett ställe, en del av raderna kommer till ett annat ställe. Då kallar vi det horisontell fragmentering. Och jag drar ett streck till här bara för att visa att det behöver ju inte vara precis två fragment, utan man kan ha tre eller fler. Och om det där var horisontell fragmentering, ja, då har vi också vertikal fragmentering utan brottet. Då är det alltså en del av kolumnerna i tabellen som handlar i ett fragment och andra kolumner som handlar i ett annat fragment. Och sen brukar man säga hybridfragmentering också.
kombinera horisontell och vertikal fragmentering. Och det kan man ju se som att man först gör den ena och sen gör den andra. Och det är inget konstigt med det. Men ibland så av pressanda skäl så vill man titta på bägge på en gång. Hur är det nu med fragmentering? Är det bara att göra? Ja, vi har några korrekthetsvillkor. Eller jag skriver korrekt fragmentering. Och det är också tre stycken som man brukar räkna med. Och det första, för att fragmenteringen ska vara korrekt, det är att vi ska ha fullständighet. Och det betyder helt enkelt att alla data i den här originaltabellen ska hamna någonstans. Det blir ju väldigt dumt om man glömmer bort det. Men när man gör sitt, som man brukar säga, fragmenteringsschema, alltså beskrivningen för var man ska lagra de olika, eller fel, hur man ska dela upp datat, ja, då får man se till att man inte glömmer bort vissa data. Och det gäller förstås inte bara de data som just nu när man gör fragmentering råkar finnas i tabellen, utan det ska ju vara så att alla data som går att lägga in ska hamna. Sen skriver jag återskapande här. Det ska gå att återskapa originaltabellen. För om ni kanske kommer ihåg igen från grundkursen. När man delar upp en tabell, till exempel i samband med normalisering. Gör man det på ett dumt sätt så kanske det inte går att bygga tillbaka originaltabellen. Vi ska se ett exempel på det. Vi ska fundera lite på det sen när vi pratar om vertikal. Men det ska alltså gå att få tillbaka originaltabellen. Och sen då, en sak till då, det är att det räcker inte med att fragmenteringen ska vara fullständig så att varje rad hamnar någonstans. Det ska också vara så att varje rad bara hamnar på ett ställe. Det vill säga, jag skriver disjunkt. Eller icke-överlappande. Jag ska inte säga en regel som säger att, låt oss säga, alla anställda med nummer 1-100 hamnar på ett ställe och alla med större än 50 hamnar på ett annat ställe. Då blir ju en del dubbelkopier. Men, om ni tittar där borta så replikering. Det är ju så att sen kanske vi gör flera kopior av samma data i alla fall. Men det är inte i samband med fragmentering. Utan det blir sen i steg 3 replikeringar bort. Vi ska prata vidare om fragmenteringarna. Vi har ju sagt att vi kan göra horisontell fragmentering. Och den enklaste varianten av horisontell fragmentering, som man brukar kalla primär horisontell, det är att man anger något villkor. Alla med ett visst nummer hamnar på ett ställe, alla med ett annat nummer på ett annat ställe. Sen kan man ha sekundär fragmentering som vi ska visa också. Då följer man en annan tabell, men det kollar vi på sen. Vi ska börja med att titta på ett enkelt exempel på primär horisontell fragmentering. Men kom ihåg, när man ska skapa sin databas så måste man tänka på fragmentering, placering och replikering. Och för att fragmenteringen ska vara korrekt så ska den vara fullständig, det ska gå att återskapa originalet och det ska vara disjunkt. Vi ska ha en exempeltabell som heter A för avdelning. Där vi ska ha vår dataavdelning och så vidare.
Och tabellen får se ut så här. Den har ett A-nummer, ett A-namn och en A-stad som avdelningen ligger i. Och avdelningen nummer ett, det är dataavdelningen och den ligger i Stockholm. Avdelning nummer två, det är städavdelningen. Den ligger i Tokyo. Avdelning nummer tre, ekonomi, den ligger också i Tokyo. Och avdelning nummer fyra som är marknadsföring, det är för långt att skriva, men säger reklamavdelningen. Ja, den får ligga i Stockholm också. Och även om det här företaget nu kanske kommer att få en del problem när de har delat upp sig på det här viset så. Det är i alla fall så det ser ut. Och det här nu, ni kommer ihåg att vi pratar om lokalt och globalt. Det här är den globala tabellen, den logiska tabellen, den som vi hade från början. Global tabell. Ja, då ska vi fragmentera, vi ska dela upp till små bitar. Och om vi nu bara gör så här, vi säger att ja, vi har en databas som står i Sverige och en som står i Japan. Då verkar det ju smart att datat som handlar om Stockholm, ja, det får vara i Sverige-delen av databasen. Och det som handlar om Tokyo, det får vara i Japan-delen av databasen. Så då gör vi ett fragmenteringsschema. Som säger så här att vi har tabell A1. Det är den som vi lagrar i Sverige. Och då kommer nog relationsalgebra. Selektion, väljer ut rader. Villkoret att A-stad är lika med Stockholm. Och så applicerar vi det på tabellen A. Ja. Då får vi fram tabellen A1 här. Och jag ritar inte tabellhuvudet utan jag skriver bara in datat här. 1, data, Stockholm och 4, reklam, Stockholm. Och Japan-delen av databasen får heta A2 och villkoret för det är förstås att det står A-stad är lika med Tokyo. Vi gör en selektion på tabellen A, med villkoret A-stad är lika med Tokyo. Och så får vi vår A2-tabell. Med nummer 2, städavdelningen som låg i Tokyo. Och nummer 3, ekonomiavdelningen som också låg i Tokyo. Så! Ja, egentligen eftersom det än så länge bara är fragmentering så har vi inte sagt att de gärna ska verkligen vara i Tokyo och så. Men, för det är ju placering sen. Men när vi gör uppdelningen här så är det det vi har tänkt. Om vi nu vill återskapa originaltabellen, hur gör vi då? Ja, det är ju bara alla raderna från A1 och alla raderna från A2. Och det brukar vi kalla union. Så att för att återskapa tabellen så använder man, ja, man brukar tala om ett återskapande program. Ett program för att återskapa originalet. Och nu är det relationsalgebra igen, så det är alltså unionen mellan A1 och A2. Så jag skriver återskapande program. Att A är lika med A1 union A2. På det viset. Okej. Två fragment. Och det här var alltså primär horisontell fragmentering.
För att visa sekundär horisontell frekvensering så behöver jag en tabell till. Vi gör tabellen P, det står för person. Och varje person har ett personnummer, ett personnamn och jobbar på en avdelning. Jag skriver jobbar på här. Och till exempel har vi nummer 1, Svea, som jobbar på avdelning 1. Det är ju dataavdelningen i Stockholm. Vi har nummer 2, Sten, som jobbar på ekonomiavdelningen. Nummer 3, den ligger ju i Tokyo. Och som ni har insett vid det här laget antar jag så, när vi ska göra den här sekundära fragmenteringen, då gör vi det baserat på den primära fragmenteringen. Det vill säga, alla som jobbar på en avdelning i Stockholm ska hamna i ett fragment och alla som jobbar på en avdelning i Tokyo ska hamna i ett annat fragment. Men vi säger inte så, utan vi säger alla som jobbar på en avdelning i A1 hamnar i ett fragment. Alla som jobbar på en avdelning i A2 hamnar i ett annat fragment. Och i det här fallet så blir det ju då så att Svea hamnade i fragment P1 kan vi göra, eftersom utavverket är P. Och nummer 2, Sten, hamnade i fragment P2. Hur ser fragmenteringsschemat ut? Kan vi inte ha ett sånt här villkor med 1 och 2 och 3 och sånt. Utan vi får göra en join med de här tabellerna. Så att P1, de som jobbar på avdelningar i Stockholm. Ja, om jag tar originaltabellen P, alla personer, och joinar den på det uppenbara villkoret att jobbar på ska vara lika med avdelningsnummer. Jag skriver jobbar på är lika med A-nummer. Och med A1, Stockholmsfragmentet. Ja, då kommer det till att börja med inte riktigt bli P1 där, för jag får en massa extra kolumner från A här. Så att det där funkar inte riktigt, utan istället så börjar jag med provisionen. Jag tar bara med P-kolumnen. Jag skriver projektion P. Projektion P. Stjärnan, det vill säga kolumnerna från P-tabellen. Och sen har vi den där join. P-join. Och villkoret skriver jag inte upp utan det är samma villkor. Så. Då får jag precis det här, för att ni kommer ihåg att joinar man en tabell med en annan, då är det bara de rader som går att koppla ihop med en rad i den andra tabellen som blir kvar. Andra rader, tre stensrader som går kvar i tre, försvinner. Och samma sak kan vi göra med den andra tabellen. P2. Den blir då P. Alltså projektion av P som stjärna på resultatet av joinen med A2-tabell. Lägger ni med på det? Vi joinar med de här, vart och ett av fragmenten för att få med de rader som går ihop med ett av fragmenten. Och det här att göra en join som bara ger kolumnerna från den ena tabellen, det finns en speciell operation för det, den heter semi-join, alltså halv-join.
Och man kan skriva den så här. P semi-join. Ni ser att jag ritar en join-symbol fast utan ett av strecken här. Med A1. Och här nere då så blir det P semi-join med A2. Och det var alltså sekundär horisontell. Vi kan ju nämna det där med korrekthetsvillkor, att det var tre villkor som skulle vara uppfyllda. Det första med fullständighet, att varje rad i originaltabellen faktiskt hamnar i ett av fragmenten. Och gör de det i våra exempel. Ja, det gör de ju för att vi har ritat upp så. Det syns ju här, liksom här fyra rader och här fyra rader. Men! Det är ju för de data som finns nu. Vad händer om vi får ett lokalkontor, en avdelning i Örebro också? Ja, vi har bara sagt att vi har två fragment här. Ett för Stockholmsavdelningarna och ett för Tokyoavdelningen. Så att här kommer det att bli fel om vi har en Örebroavdelning också. Så att det här fragmenteringsschemat, det är korrekt med avseende på fullständighet. Under förutsättning att de enda städer som finns som vi kan ha avdelning är ju Stockholm och Tokyo. I alla fall får man göra något annat schema. Och det är väl disjunkt också, och det är av våra andra villkor till höger. Återskapande, det ska gå att återskapa. Men översätt, det är ju unionen. Det här är ju det vanligaste, att man gör en uppdelning av rader. En del rader till ett ställe och en del rader till ett annat ställe och kanske fler än två. Och när man pratar om sharding, då är det just horisontell fragmentering. Men det skulle ju gå att göra vertikal fragmentering också, att dela upp. Ta till exempel att vi tar vår persontabell. Och så vill vi dela upp den på mitten på något vis på det här. Då skriver jag vertikal fragmentering. Och om jag börjar med att göra fel, så tar jag p-nummer och p-namn i n, nummer 1 Svia och nummer 2 Sten. Och sen här borta så tar jag jobbar på kolumnen. 1 och 3. Och så lägger jag det här i Stockholm och den här skickar jag till Tokyo. Vad är det som är fel nu? Det är ju så att i relationsdatabaser så man har ingen bestämd ordning på raderna, så att de här skulle lika gärna kunna skrivas på det där viset. Så att då vet vi inte vilken rad som har gjort med vilken. Så för att det här ska funka så måste vi upprepa primärnyckeln eller någon annan nyckel. Så här kommer det att se ut. Och för att de inte ska heta P1 och P2 så kallar jag dem PA och PB. Och det här påminner också om det här med att dela upp tabeller i flera som man gör i normalisering. Och vi får ett fragmenteringsschema. PA är ju projektionen, P-nummer och P-namn av tabellen B. Och PB är projektionen på en gång P-nummer, men numera
jobbar på A-team. Och hur ser återskapande programmet ut? Ja, då får man ju bygga ihop tabellen. Man får joina ihop dem. Så för att återskapa tabellen B från A och B så måste vi joina ihop dem. Och det är alltså P1 joinad med P2. Då kommer vi visserligen att få, eller så här, villkoret som vi joinar på är att P-nummer där ska vara lika med P-nummer där. Gör man en vanlig join så får man en dublettkolumn här, att P-nummer kommer med två gånger. Men så finns det en operation som heter naturlig join, som säger att vi joinar på villkoret att de kolumner som heter likadant ska vara lika. Och sen tar man inte med den andra kopian av samma kolumn. Så att gör vi naturlig join, vilket man ibland skriver genom att rita en join-symbol utan att ange något villkor, då blir det rätt. Så jag skriver naturlig. Okej? Då har vi sett hur man kan dela upp tabellerna, dela upp sina data på olika sätt. Och nästa steg, ja, det är ju förstås att börja använda detta och köra frågor mot den här datan också. Hur gör man det då? Ja, låt mig sudda lite grann så att jag får någonstans att rita. Vi ska ha vår avdelningstabell igen. Och så ska vi ställa en fråga mot den. Jag skriver så här som överskrift. Frågebearbetning. Och så skriver jag global fråga. Och vad då global fråga? Jo. Säg att man skriver in select stjärna från A, vår tabell A där. Where stad är lika med tåg. Och det där är en global fråga, för den jobbar mot den globala tabellen, vårt globala skick. Sen att på riktigt så finns inte den här tabellen någonstans. Utan den är uppdelad i flera tabeller. Det behöver vi inte bry oss om, tänker vi oss nu. För att vi har den här fragmenterings- och placeringstransparensen. Vi behöver inte bry oss om. Systemet sköter det åt oss. Så jag kan skriva en fråga mot tabellen A, fast tabellen A egentligen inte finns. Och så får databashanteringen till att börja med översätta den här till relationsalgebra. Det här är en selektion på villkoret att stad ska vara lika med Tokyo. Eller det är till och med A-stad heter det. Alltså. För att det ska bli rätt så döper jag om det lite här. Och nästa sak vi ska göra, jag ska skriva dit att vi applicerar på tabellen. Nästa sak vi ska göra är att översätta det här till de här. Men det gör vi efter nästa. Okay.